avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, svar på interpellation 345 av Johan Hultberg, Moderaterna, angående växande vårdköer. Ordet går först till socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack, fru talman. Johan Hultberg har ställt frågor till mig gällande ett nationellt mål för när den växande vårdskulden ska vara borta, vilka konkreta åtgärder jag avser att vidta i syfte att korta vårdköerna och möjligheten att genom ett utökat internationellt samarbete beta av de växande vårdköerna. Hälso- och sjukvården befinner sig just nu i en mycket pressad situation med anledning av coronapandemin. Resurser har behövt prioriteras till de som behöver det allra mest, vilket tyvärr inneburit att en stor andel planerade vårdinsatser har behövt ställas in. Mot den bakgrunden är det förståeligt att regionerna som ansvarar för att upprätthålla den lagstadgade vårdgarantin har haft svårare att uppfylla den. Samtidigt är det centralt att patienter som har väntat länge får den vård de har behov av. Regeringen har under pandemin arbetat för att säkerställa att hälso- och sjukvården har resurser för att kunna hantera konsekvenserna av pandemin. Under 2020 har 21 miljarder kronor avsatts i riktade bidrag för att ersätta regioner och kommuner för merkostnader förknippat med covid-19 inom hälso- och sjukvården och omsorgen. Vidare har det skett kraftiga höjningar av de generella statsbidragen till regioner och kommuner under 2020 och 2021. För att stödja regionerna att hantera den uppskjutna vården och covid-19-relaterad vård avsätts 4 miljarder kronor till regionerna per år 2021 och 2022. Johan Hultberg hänvisar till att regeringen har tillsatt en delegation för ökad tillgänglighet i hälso- och sjukvården som först våren 2022 ska redovisa sitt uppdrag. Detta stämmer förvisso, men jag vill informera frågeställaren om att arbetet inte står still fram till dess. Delegationen har ett pågående uppdrag att stödja regionerna i deras arbete med att ta fram regionala handlingsplaner för förbättrad tillgänglighet. De regionala handlingsplanerna ska bland annat innehålla regionala målsättningar för väntetider och vårdköer, och delegationen ska stödja regionerna i att genomföra åtgärder i enlighet med dessa. Delegationens uppdrag gäller såväl under som efter utbrottet av covid-19. Dessutom ska delegationen redan i juni 2021 lämna förslag på åtgärder som stödjer ett effektivt resursutnyttjande genom att underlätta för patienter att få vård hos en annan vårdgivare såväl inom den egna regionen som i andra regioner. Som Johan Hultberg säkert känner till så är regionerna ytterst ansvariga för hälso- och sjukvården och därmed för att patienter får vård i tid. Med anledning av coronapandemin har regeringen dock sett behov av att stärka den nationella samordningen för att stärka tillgängligheten i hela landet. Socialstyrelsen fick därför uppdrag att stödja regionernas hantering av de uppdämda vårdbehoven. Myndigheten har bland annat redovisat en plan med stödjande åtgärder som har utarbetats i samverkan med företrädare för regionerna och Sveriges kommuner och regioner. Under hösten har Socialstyrelsen publicerat ett stöd för utmönstring av ineffektiva åtgärder i vården. Syftet med stödet är att resurser ska kunna frigöras till vård som ger större nytta för patienterna. Kortare väntetider och förbättrad tillgänglighet är en prioriterad fråga för regeringen. För 2019 till 2021 har regeringen avsatt cirka 7,5 miljarder kronor specifikt för detta ändamål. När hälso- och sjukvården återupptar den ordinarie verksamheten i full skala igen måste fokus vara att säkerställa att tillgängligheten förbättras och att fler patienter får vård i rimlig tid. Regeringen kommer fortsätta arbeta för detta. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack socialministern för svaret. Ja, svensk hälso- och sjukvård beskrivs ju ofta som väldigt, väldigt bra. Att den ligger i absolut framkant internationellt. Och det är sant. Men svensk hälso- och sjukvård har länge haft ett allvarligt och stort problem. Och det är ju den bristande tillgängligheten. Väldigt många patienter har tvingats att vänta orimligt länge på att få en operation eller ens träffa en specialist eller ens komma fram på telefon till sin vårdcentral. Detta är ett systemfel som många regeringar har arbetat för att adressera. Alliansregeringen gjorde det framgångsrikt. Vi införde särskilda stimulansmedel, en kömiljard som snabbt gav önskad effekt och som pressade tillbaks vårdköerna och förbättrade tillgängligheten. Den avskaffade tyvärr den S-ledda regeringen när man tillträdde och vårdköerna har därefter skenat. Under förra mandatperioden fördubblade de nära på. Så tillgänglighetsproblemen var ju väldigt allvarliga redan när vi gick in i coronapandemin. Och det tycker jag är viktigt, fru talman, att ha sagt. För jag tror att alla som följer den här debatten förstår och har respekt för att hälso- och sjukvården mitt uppe i en väldigt allvarlig pandemi tvingas att göra tuffa prioriteringar. Tvingas skjuta på viktiga operationer.
men operationer som kan vänta. För att istället prioritera resurserna för att ta hand om patienter som kämpar för sina liv. Som kräver intensivvård eller annan avancerad specialistvård. Men vi behöver verkligen adressera den här utmaningen. Och jag är bekymrad över att den här regeringen inte visar tillräckligt ledarskap i frågan. Jag tycker att svaret som ministern här gav var lite ambivalent. För å ena sidan så trycktes ansvaret väldigt tydligt mot regionerna. Men å andra sidan så säger också ministern att det är en prioriterad fråga för regeringen. Och om det är en prioriterad fråga för regeringen att komma till rätta med de galopperande vårdköerna, att ha beredskap för att snabbt kunna beta av dem när pandemin lättar och hälso- och sjukvården lite mer kan återgå till en normal tillvaro, ja, men då krävs åtgärder och krävs initiativ. Från Moderaternas sida så tycker vi att ett sådant väldigt konkret initiativ skulle vara att sätta upp ett nationellt mål. För vi är i ett exceptionellt situation. Vi har inte varit i den här situationen som vi befinner oss nu med den här pandemin. Och då finns det anledning, tycker jag, och Moderaterna att titta bortom den egna regionen och se hur vi kan kraftsamla för att beta av vårdskulden. Olika regioner är olika hårt drabbade. Vi behöver samarbeta över regionsgränserna. Och vi behöver också, som jag lyfter i min interpellation, samarbeta över nationsgränserna. Nu är det ju naturligtvis på det viset att pandemin har ju drabbat hela vår omgivning också. Våra grannländer är ju också drabbade av pandemin. Men norsk hälso- och sjukvård är ju till exempel inte lika hårt belastad som den svenska. Så kanske finns det möjlighet att där kunna köpa in sig på kapacitet och få hjälp att beta av vårdkön. I norra Bohuslän som jag kommer från så är vi ju vana vid att i normalfallet kunna korsa gränsen och få service och så på andra sidan gränsen. Min andra son är till exempel född på Östfolds sjukhus i Kallnäs. Så det är ju någonting som jag tycker att regeringen borde titta på. Men från regeringen så är det mest den här delegationen som man pekar på. Och det tycker jag och Moderaterna är otillfredsställande. Vi ser också att det är väldigt stora regionala skillnader mellan regionerna. Den bästa regionen klarade i december vårdgarantin till 92% trots pandemi. Men alltså den sämsta bara kom upp i 42% när det gäller operationer. Det vittnar också, tycker jag, fru talman, om behovet av ett ökat nationellt ledarskap. Så att det inte spelar roll vilken region man bor i. Man ska kunna få vård i tid oavsett. Tack så mycket. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack för talman. Jag tror det är viktigt att säga att man i många sammanhang behöver ha mer än en boll i luften samtidigt. Regeringen kan känna ett väldigt stort ansvar för att vi ska öka tillgängligheten i vården. Tycker att det är en väldigt viktig fråga. Tillskjuta resurser, rekordstora sådana. Jag ogillar egentligen uttrycken att det är historiskt och rekordstort. Men det är väldigt stora resurstillskott som har skett till välfärden i stort och inte minst till hälso- och sjukvården under de senaste åren. Naturligtvis innevarande år, men det gäller även de senaste åren. Det handlar bland annat om en prestationsbaserad tillgänglighetsmiljard. Och jag vill säga att innan pandemin, bara för att också påminna oss om vad vi var. Vi hade absolut bristande tillgänglighet. Men vi hade en situation där alla regioner faktiskt förbättrade sig jämfört med november året innan och december året innan och januari året innan. Men sen kom pandemin. Så jag vill nog påstå att regionerna arbetade på och att man var kanske på väg att vända någonting. Men sen kom en pandemi som har slagit över hela landet, måste man väl verkligen säga. För oavsett hur hårt man har drabbats så har man ju för säkerhets skull ställt in en hel del av det som är möjligt att ställa in i form av operationer och behandlingar. Inte minst, oavsett som sagt, har man sedan blivit hårt drabbade så har man förstås en personal som har jobbat ännu hårdare, som är ännu tröttare, som sen ska göra på något sätt dubbla jobbet när pandemin delvis klingar av och man ska växla upp den ordinarie vården. Men naturligtvis ska regionerna hjälpas åt, och det är också min bild att de gör det. Och jag sa det med att hålla mer än en boll i luften, och det är att jag tycker inte att det är korrekt att säga att jag lägger ansvaret hos regioner, utan det är ju regionerna som är huvudmän för hälso- och sjukvården i Sverige. Det är de som har läkare, sjuksköterskor, all vårdpersonal anställd. De sliter också väldigt hårt. De bygger samverkan och bygger kunskapsstrukturer. Vad staten behöver göra är förstås att se till att de har de resurser som krävs, men det handlar också om det vårdkompetensråd som, på tal om pandemin, då började arbeta och kom på plats i princip samtidigt som pandemin började. Så de har inte fått så mycket uppmärksamhet. Men tanken är just att de ska kunna samordna och se till att man inte
i varje region så att säga sköter sin egen kompetensförsörjning, för det är inte hållbart i längden. Man kan inte sitta i Kalmar eller Jämtland eller ens Stockholm faktiskt och bara tänka på sitt eget, utan man måste liksom ta ett gemensamt ansvar för att vi har tillräckligt mycket AT-läkartjänst, att vi specialistutbildar tillräckligt många sjuksköterskor, att man inte lägger ner en utbildning i någon del av landet för att man inte har tillräckligt många sökande när man kanske har behov av ännu fler platser i en annan del av landet. Så att den där samordningen måste fungera mycket bättre, och det känner staten förstås ett väldigt stort ansvar för det. Sen nämns tillgänglighetsdelegationen. Jag tycker inte att man ska vare sig förstora eller förminska den. Den löser förstås inte alla problem, men jag tror att den är ett viktigt verktyg, därför att om varje region sköter sig själv, regeringen skickar in pengar, vi har ett vårdkompetensråd, vi har tillgänglighetsmiljarder, vi har många överenskommelser för att styra vården i en viss riktning, inte bara med tillgänglighet som fokus utan också med kvaliteten. Det kan variera. Så tror jag också att tillgänglighetsdelegationen kommer att spela roll. Gunilla Gunnarsson som leder det arbetet är ju i full gång och har personer till sitt förfogande som också kan bidra med väldigt mycket kunskap. För det är ju ibland så att regioner är bra på olika saker. Man kan lära av varandra. Och varje region ska ju inkomma med en regional handlingsplan hur man faktiskt ska korta sina väntetider, hur man ska släppa människor för vård snabbare. Så det är inte bara så enkelt som att säga att man ska nå vårdgarantins mål. Det låter väldigt, det är inte enkelt, absolut inte, men det låter enkelt som att liksom, då vet man om man får vård i tid, och det vet ju både Johan Hultberg och jag att så enkelt är det ju inte, utan många gånger så är vårdgarantins 90 dagar på tok för långt. Det finns ju inga cancer, inga standardiserade vårdförlopp när det gäller cancer där man tycker 90 dagar är okej, utan de är betydligt kortare än så. Så att det är mer komplext än att tala om hur många som fick vård i tid enligt vårdgarantin, och vi måste verkligen se till att människor får vård i tid. Tack så mycket, Johan Hultberg, Moderaterna, varsågod. Fru talman, jag håller verkligen med om det sista som ministern är inne på, nämligen att vårdgarantin är ju verkligen inte ett uttryck för en drömscenario. Så att säga. Att uppfylla vårdgarantin innebär ju inte att man egentligen i grunden ger en särskilt snabb vård. Det är ju, tycker jag, närmast, fru talman, att beskriva som en form av anständighetsgräns. Att man borde kunna förvänta sig att åtminstone kunna få en operation inom 3 månader. Det är ju inte, i den bästa världen så skulle man ju naturligtvis inte behöva vänta så länge. Att vänta i 3 månader på att få byta en höftled till exempel, ja, men det betyder naturligtvis för den enskilde ett stort lidande. Och för samhället så kanske det betyder stora kostnader i form av sjukskrivningar, förlorade arbetsintäkter, skatteintäkter, ett bortfall för svensk ekonomi. Så det finns ju många delar av detta som är viktiga att lyfta fram, att den bristande tillgänglighet vi har inom svensk hälso- och sjukvård kostar ju också svensk ekonomi otroligt mycket. Och det kostar i form av mänskligt lidande, det allra viktigaste. Den här tillgänglighetsdelegationen är jag på intet sätt, fru talman, kritisk till. Jag tycker den är bra. Jag tycker det är bra att den har tillsatts. Vad jag är kritisk till är ju att, så att säga, inte fler åtgärder har vidtagit. Att inte mer har gjorts i närtid för att adressera problemen. Att regeringen naturligtvis också tog bort den fungerande kömiljarden och lät vårdköerna växa igen. Det är jag däremot väldigt kritisk till. Jag och Moderaterna, vi tycker ju att vårdgarantin ska efterlevas, men vi tycker också att den ska skärpas. Vi vill se en utvecklad vårdgaranti, tuffare krav. Och när det gäller cancervården som ministern lyfte, så tycker vi att vårdgaranti borde kunna också relateras mycket tydligare till de standardiserade vårdförloppen för att också ytterligare stärka patientens rätt. Och att stärka patientens rätt är ju centralt i det här sammanhanget. Vi tycker att det behöver bli på det viset att man som patient har rätt att också få slutenvård i andra regioner än den egna, om det är så att regionen inte klarar av att leva upp till vårdgarantin. Idag är det ju fritt att få öppenvård i andra delar av Sverige, men däremot inte slutenvård på samma sätt. Det vore ju en konkret åtgärd för att också försöka förbättra tillgängligheten och öka trycket på regionerna att efterleva vårdgarantin. För det är klart att köerna kan liksom inte trollas bort på Rosenbad. Det tror inte jag heller, fru talman. Men socialministern och regeringen har ett viktigt uppdrag att skapa förutsättningar för regionerna att leva upp till vårdgarantin och skapa förutsättningar för mig som patient att kräva mina rättigheter. Och en sån möjlighet skulle ju vara om jag fick lov att söka vård i en annan region om det är så att min hemregion till exempel inte kan leverera den operation jag behöver inom vårdgarantins 90 dagar. Jag hade ju
En väldigt konkret fråga, till exempel det här om utökat internationellt samarbete. Det vore intressant om jag skulle kunna få ett svar på den. Jag uppfattar inte att jag riktigt fick det. Här finns det ju trots allt också både offentliga och privata aktörer som jag tror skulle vara möjligt att anlita. Inom cancervården ser vi till exempel hur många patienter söker sig till det privata sjukhuset Dokrates i Helsingfors. Den typen av möjligheter tycker jag att man på nationell nivå borde utreda. För som sagt, Sverige ska inte vara ett kösamhälle. Men inom svensk hälso- och sjukvård så är det tyvärr så det ser ut idag. Alldeles för många väntar på vård, tvingas stå i vårdköer och pandemin gör en redan från början allvarlig situation ännu mycket värre. Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Men tack så mycket, fru talman. Jag hade inte tänkt att ägna så mycket tid åt den före detta kömiljarden, men eftersom Johan Hultberg tog upp den i båda sin inlägg så ska jag ändå säga någonting om den. Jag förnekar inte att den kan ha haft betydelse i början när kömiljarden infördes, men den tappade väldigt mycket av sin effekt med tiden. Och dessutom så visade det väldigt tydligt att det styrde mot att just de som omfattas av kömiljarden fick vård, andra fick inte vård. Det skapade helt enkelt, man frångick helt enkelt behovsstyrning och så fick man en ordning som inte var särskilt... Den gynnade inte vård efter behov i hälso- och sjukvården. Det gjorde att återbesök, kroniker och andra inte fick den vård man behövde, utan man betade av det som skulle se till att man istället fick dela vård av kömiljarden. Och det var väldigt olyckligt. Det är skälet till att den prestationsbaserade tillgänglighetsmiljarden, nu är det 3 miljarder som vi har, att det har förändrats just för att se till att primärvården, återbesök, kroniker, att de också ska ingå i själva beräkningen. Jag tror att det är väldigt viktigt så att vi inte liksom bygger flaskhalsar som är väldigt olyckliga. Sen är det ju så att det finns ju inte någon mirakelmedicin. Den gamla kömiljarden var inte heller en mirakelmedicin. Men många olika delar kan förstås bidra till att vi ökar tillgängligheten och bli av med de köer som ju ingen utgår ifrån vill ha. Och jag nämnde förut vårdkompetensråd, jag nämnde ökade resurser brett som regionerna använder utifrån att det ser lite olika ut. Vad behöver man egentligen tillföra resurser? Är det kompetens till personalen som redan finns som behöver specialisera sig? Eller är det utökad personal? Behöver man mer vårdplatser? Eller vad behöver egentligen resurserna bäst användas till? Det jag inte nämnde i mitt förra inlägg som jag vill passa på att nämna för att fylla på listan är ju satsningen på god och nära vård. För det är klart att det handlar ju inte bara om att se till att man kan operera snabbare. Det handlar om också att se till att människor upptäcks snabbare, att vi får bättre flöden. Och vi vet ju sen, jag vet inte hur lång tid tillbaka, så har vi kämpat över decennier skulle jag säga, för att se till att vi får en ökad tillgänglighet till primärvården, att öka statusen i primärvården, att människor ska känna att det är dit man vänder sig i första hand. Många gånger kan det göra att man kanske inte ens behöver slutenvård, utan man kan faktiskt få den hjälp man behöver på ett mycket tidigare stadium. Psykisk ohälsa kanske är ett väldigt tydligt exempel på det, men det gäller ju även andra somatiska åkommor. Så jag tror att det är också någonting som bidrar sammantaget. Sen ska vi inte sticka under stol med att resurstillskott i all ära, men personalen som arbetet, alltså sjukvården är många gånger specialiserad. Det betyder att det går inte från en dag till en annan att fylla på med den kompetens man behöver i den mån som de är för få. Så det är klart att vi på alla sätt måste vara rädda om de operationssjuksköterskor, narkossköterskor och andra som vi har. Därför att det spelar ingen roll hur mycket pengar vi har och hur mycket sjukhus vi bygger om det inte finns tillräckligt mycket personal som kan utföra operationerna. Jag har inget jättebra svar på internationellt samarbete. Jag utgår faktiskt från att regionerna tänker in detta i sitt arbete när det handlar om att erbjuda vård. Men jag låter det vara osagt och ta med mig den frågan. Däremot när det handlar om att söka vård i andra regioner så kommer man ju naturligtvis hela tiden till det läget att om Johan Hultberg inte får vård i sin hemregion så söker han sig till Kalmar där jag bor. Såklart att då finns det någon från Kalmar som kanske behöver vård. Ska man gå före den personen som bor där? Det tror jag ingen kanske tycker är helt rimligt, utan någonstans så har ju varje region ett ansvar att planera för den vård som medborgarna behöver. Men man måste bli så mycket bättre på att samarbeta och samverka och se till att de där luckorna som finns verkligen fylls. Det behöver inte vara någon som kommer från den aktuella regionen, utan där kan man naturligtvis samarbeta regionerna emellan. Det finns mycket mer att göra då. Vi vet ju att vi inte har en optimalt nyttjad vård heller. Även om det är ett stort tryck så är det ju alldeles för ofta som operationssalar faktiskt står tomma för att människor inte kommer på de tider som de har blivit givna till exempel. Så det finns väldigt mycket som talar för att vården ska bli mer personcentrerad så att man också bokar tider som man kan så att vi inte har någon waste i det sammanhanget. Tack så mycket. Johan Hultberg, Moderaternas slutanförande. Varsågod.
Fru talman, detta är sannolikt ett komplext problem och hälso- och sjukvård är en oerhört komplex verksamhet. Man ska både så att säga, ständigt vara redo att möta plötsligt uppkomna vårdbehov samtidigt som man utför en mer så att säga, planerad verksamhet. Och nu ska man klara av detta mitt uppe i en brinnande pandemi. Men svensk hälso- och sjukvård har ju haft det här problemet med bristande tillgänglighet under så lång tid. Och socialministern lyfte att tillgängligheten kanske var på väg att förbättras något de närmaste månaderna innan pandemin. Men om vi tittar på till exempel produktiviteten inom sjukhusvården de 5 åren innan pandemin så var den sjunkande. Det är oerhört allvarligt att produktiviteten sjunker och att vi därmed får allt svårare att klara av att ge människor vård i tid inom rimlig tid. Och nu tycker jag att situationen är på ett sådant sätt att regeringen också behöver ta ett större nationellt ledarskap. Sätt ett nationellt mål, säkerställa att samverkan fungerar på ett bra sätt mellan regionerna. Men titta också ut över bortom nationsgränserna. Det är ju riktigt så naturligtvis att många regioner redan idag tittar på möjligheten att hitta internationella samarbeten. Min egen region då, Västra Götaland, har ju ett avtal som möjliggör att man kan få akutsjukvård på andra sidan den norska gränsen och också då som jag personligen nämnde förlossningsvård för personer som bor då i till exempel norra Bohuslän eller norra Dalsland och som har lika nära eller rent av närmare till Östfolds sjukhus än Näl eller Trollhättan. Men det är också på det sättet att det är många gånger svårt för en region att teckna den typen av avtal med en nationell aktör på andra sidan. Norsk hälso- och sjukvård är organiserad på ett helt annat sätt. Och då kanske jag hade varit mer lyckligt om regeringen hade gett en statlig myndighet det uppdraget. Fru talman, som sagt, Sverige ska inte vara ett kösamhälle. Men det är tyvärr situationen vi just nu ser inom svensk hälso- och sjukvård. Jag tycker att vi behöver stärka patienternas ställning och förbättra tillgängligheten och för det så har regeringen ett stort ansvar. Tack för debatten, fru talman. Tack så mycket och då var det slutreplik för Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. November, december, januari året innan pandemin började så hade man kortare väntetid eller färre som fick vänta än vad man hade ett år innan. Det var ju naturligtvis hade ju varit väldigt glädjande i alla avseenden när utvecklingen fått fortsätta. Det är ju inte så att köerna på något sätt har fördubblats eller att all vård har ställts in. Men mycket har ställts in och det är klart att när man ska hantera både en pandemi och den uppskjutna vården och den vård som hela tiden tillkommer så klart att det är en enormt stor påfrestning. Det gäller ju både för regionerna att ha ett fantastiskt gott samarbete, att nyttja de tider som kan finnas, de luckor som dyker upp i olika regioner så att man faktiskt verkligen planlägger ett samarbete. Jag vet att de efter den förmåga och ork som just nu finns gör det. Socialstyrelsen har ju också ett uppdrag att samordna när det handlar om den uppskjutna vården regionerna emellan. Vi får väl återkomma och se på vilket sätt de också kan bidra till detta. Jag vill egentligen avslutningsvis säga att det är klart att man behöver samarbeta och samverka. Det gäller stat och regioner, det gäller Sverige och svenska regioner med gränsregioner. Det är väl det som ligger närmast till hands. Men ingenting utesluter förstås att man samarbetar med andra delar i världen. Men det är inte sällan som närheten också spelar roll för personer som söker vård. Att man många gånger också själv väljer att vänta för att man inte vill åka så långt. Och där behöver man ju underlätta från vårdens sida skulle jag säga. Att man inte heller själv behöver vara den som ringer de där samtalen och jagar runt även om möjligheten skulle finnas. Utan jag ser framför mig att det faktiskt är vården själv som hjälper den vårdsökande att hitta plats. Om man inte kan erbjuda den egna regionen så får man faktiskt hjälpas åt och se vad man kan hitta i andra regioner. Men det kan inte ligga på den enskilde vårdsökande som kanske inte alltid har den styrkan eller orken eller kunskapen för hur man ska söka sig alternativ vård. Tack så mycket. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledningen av interpellation 345 växande vårdköer av Johan Hultberg, Moderat.